Nu är det kvällen före jag ska bege mig på mitt portabeläventyr till Öland. Det ska bli riktigt kul. Jag ska vara där torsdag till söndag och aktivera Pota, Wood Flora and Fauna och också lite IOTA. Det ska bli riktigt kul att vara där och utforska Öland. Det är ju en fantastisk ö. Och jag var ju där förra året och det var ju riktigt trevligt. Och jag ska också givetvis besöka Öland och Kalmars radioamatörers filer på lördagen. Det ska bli jättekul att få träffa alla igen. Jag tänkte jag skulle berätta lite grann vad jag har med mig för prylar för att förhoppningsvis lyckas på mina aktiveringar. Och bilen är nu packad, redo och klar. Jag har kollat oljan, lufttrycket. Ja, allting är klart. Jag har till och med lastsäkrat här inne så att jag kan ta mig fram säkert på vägarna. Ja, i bagageutrymmet så ligger givetvis min Savotta bröstficka redo och klar att använda för VHF och OPRS och OpenSpotten. Extra stora antenner med mig ifall jag vill kunna nå någon på direkten och få med dem också i Pota-loggen. Vad mer? Ja, jag har med mig ett fint campingbord. Det kan vara riktigt skönt när man ska låta till sig lite grann. Och även en campingstol. Allting är lättvikt och enkelt att ta med sig också i ryggsäcken. I kamerastativväskan så har jag mina Chameleon-antenner klara att använda. Bara att välja ut den setupen som jag vill ha. Jag har lite vindskydd med mig ifall jag vill ligga ut över natten. Men framförallt för lite solskydd. Det kan bli riktigt varmt under helgen. Vad mer? Ja, när det gäller ryggsäckar att ta med sig sin kortvågsutrustning så tänker jag använda min Savotta setup här med Savotta-ryggsäcken och Savotta midjebälte som sitter fast. Och det är det jag ska ha med mig när jag går omkring. Och här har jag då extra jackor. Jag har med mig min iPad för loggning, mina N-måttade antenner. Jag har med mig Chameleons karbonfiber, mast. Jag har med mig min FX4 CR. Och vill jag med mig också min Jace 891 så stoppar jag den bara rakt i ryggsäcken. Allting är klart, packat och klart. Och vidare så har jag med mig mitt 100 amperes batterilåda. Jag har med mig solceller. Jag har med mig lite kontakter och lite laddare till mina batterier. Allting också lastsäkrat så att ifall någonting skulle hända att inte saker och ting flyger fram i bilen. Här i sidan så har jag faktiskt installerat min Jace 891. Så allting är klart och väldigt enkelt att ta ur här och stoppa i ryggsäcken. Det är bara att hämta mikrofonen och frontdelen och sätta tillbaka här på radion. Stoppa i ryggsäcken, ges ut och aktivera med full effekt. Riktigt bra. Ja, jag ser verkligen fram emot att åka iväg imorgon bitti. Det blir några timmars körning men det blir helt underbart att komma fram och njuta utav naturen. Och du är förstås varmt välkommen att följa med på det portabeläventyret. Och glöm inte gilla, följ och klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film om Pota, Wood Flora and Fauna och allt annat spännande när det gäller amatörradio. Du är varmt välkommen. Nu kör vi igång. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You are 5x7 here at the Parkover. Ja, då är jag äntligen iväg på mitt portabeläventyr mot Öland. Framåt gäller. Och jag ska passera den här lilla metropolen Svenljunga på vägen. Så det blir en liten annan väg. Och jag ska nämligen besöka en butik som heter Jaktliv. Och du som är svensk har säkert sett Jaktliv på internet. De säljer mycket bra friluftskläder och så vidare till bra pris. Jag har inget samarbete med dem, men jag tänker ändå ska nämna dem för jag tycker de verkligen är riktigt toppenbra och har bra service. Och jag ringde dem igår och de har hemma nämligen en fin tarp med stänger som jag tänkte skulle använda på fildagen på lördag så man kan sitta ute i skydd mot solen och om det börjar att dugga och regna lite grann så man kan få många kontakter i loggen. Så det blir också lite sväng till Jaktliv. Så resan tar väl lite längre till Öland den här gången. Men jag får samtidigt då passera många fina samhällen. Vägen är nämligen helt fantastiskt vacker. Ja, då är vi framme vid Jägarliv. Nice. Butiken, gott om parkeringsplatser. Jägarliv butik är på vänster sida.
Jajamän, på vänster sida. Ja, nu ska vi in och shoppa lite grann. Ja, de är verkligen så trevliga, grabbarna och tjejerna på Jägarliv. Ja, de hade inte den inne i butiken utan jag fick åka till lagret och hämta ut den 800 meter ifrån. Och absolut inga problem. Så trevlig service och ja, schyssta och riktigt duktiga också på friluftsliv och ja, supertrevligt. Men nu kör vi mot Öland. Raka vägen som GPSen säger, 3,5 timmar. Och nu blir det väl en sväng över Småland då innan vi kommer ner till Öland. Så häng med oss. Ja, nu har vi kommit fram till station Linné. Och det är inte in här utan det är lite längre fram. Och jag har redan passerat några naturreservat som jag aktiverade förra året. Riktigt trevligt. Och här ligger station Linné på vänstersidan som är ett forskningsställe för blommor och bin och ligger precis vid porten, eller är porten till Allvaret kan man säga. Riktigt trevligt. Ja, här finns till och med porten uppsatt. Och här finns redan några radioamatörer på plats. Nice, jag tror det åtminstone. Det är en husbil. Kanske lite för liten antenn för att vara en radioamatör. Men snart kommer det vara fullt med radioamatörer här. Den saken är klar. Ja, utsikten härifrån station Linné är ju helt fantastiskt. Blåser rejält som du kanske hör. Blir lite vindar när man ser ut över havet förstås. Och här har vi den blivande campingplatsen för många radioamatörer. Och vi tar väl oss in mot station Linné. Och här har vi en av arrangörerna som förbereder också. Ja, det är mycket prylar som ska på plats här. Och här har vi incheckningen till station Linné. Reception, butik, café och en jättefin konferenssal också. Riktigt trevligt. Så blir det och käka frukost och lite annat där förstås. Bra priser på vandrarhemmet tycker jag verkligen. Och här har de fin grillplats också. Lite stolar som man kan njuta och sitta vid och käka. Liten ja, uteveranda man kan kalla det för, inbyggd som blir frukost i. Och här har de den här fantastiska rosenträdgården. Och vi ska in här och titta närmare på boendet. Så då ska jag leta upp mitt rum här. Och här har vi rummet. Allting ska vara klart här. Dags att checka in helt enkelt. Riktigt nice, trevliga sängar. Tyckte de var helt okej när jag såg det sist. Det här är ett dubbelrum. Och trevlig toalett tycker jag. Dusch. Allt som man behöver när man är ute på field day. Ja, det är en helt fantastisk kväll här vid Kalkstaden och Konungasbackens naturreservat som blir det första att aktivera på den här Pota-äventyret. Och ja, det är faktiskt helt fantastiskt vackert. Och inte bara på naturreservatet utan också runt omkring här på landsbygden. Och när jag studerat kartan så inser jag att det är en bit att gå. Så jag har klätt mig lite lättare.
Jag har ju mina Savotta-grejer givetvis. Savotta ryggsäck. Midjeväskan med antenngrejer i. Jag har bröstfickan med mina handapparater och extra powerbanks med mera. Allting lätt och klart. Batteri, radio, allting väger inte speciellt mycket. Nu är vi klart och redo för portabeläventyr. Hoppas också att banden ger lite grann. Ser inte så jättebra ut på prognosen, men vi hoppas på det bästa. Ja, nu har jag kommit in en bit i naturreservatet och hittar en någorlunda öppen plats här. Så jag borde väl funka fint med att få upp en enmatad antenn, det tror jag. Så vi tar och gör ett försök. Ja, man får gå så där en 20 meter så att man får ut längden på den enmatade antennen så att den hamnar ungefär där radion är. Och sen har man förstås lite koaxialkabel till hjälp, så blir lite längre avstånd så brukar vi inte det göra någonting, utan det är väl snarare så om det blir för kort avstånd. Och sen gäller det att hitta någon fläck i marken som gör att man kan sätta fast spiken här. Och det verkar vara väldigt stenigt här. Här någonstans tror jag vi kan ha. Och hoppas du fortfarande ser mig där borta, kameran. Har en lättvikts enmatad antenn från X10 här, så att den väger absolut ingenting, så att det blir inga problem för masten detta. Ja, allting tar ju en liten stund. Det är ju inte bara liksom slänga ut någonting, utan tiden går. Antenner ska upp och kablar ska dras och ja, det är faktiskt lite meck. Men jag tycker ändå att få till en bra val och utrustning och ja, få till det smidigt. Men allting tar ju sin tid och klockan är nu strax efter 7. Så det kanske blir perfekt på 40 meter. Hoppas vi på bra konditioner. Ja, men det kan nog bli fint. Jag lägger den så länge och så går jag fram här och hissar upp masten. Hoppas att den inte slår i buskarna allt för mycket. Men det är ett äventyr varje gång man ska ut på köra portabelt. Och det är väl det som också gör det lite roligt, tänker jag. Och den här är ju 10,5 meter lång, så att det är ju en bit upp. Faktiskt, den kommer här ur buskarna. Tror jag nöjer mig så här. Då den inte går så jättelångt ner här. Så det inte blir för stor tyngd så den välter. Det vore väl lite snopet. Något sånt här tror jag. Och på den här antennen så har jag då BNC. Så det ska vi ta fram på. Och då har vi fäst i kabeln givetvis så att vi har BNC-kontakter redo. Jag har i min lilla vattentäta väska som jag har radion i nu, FX4CR. Så jag har nu också mina kablar. Och jag har ju 5,5 meter. Lite tunnare kabel, men också skaffat nu en liten förlängning ifall jag behöver. Det kan ju vara lite retligt, eller om en kabel också går sönder. Och använda de här lättviktsgrejerna. Faktiskt tar ju mindre plats, är lättare, och trots att den är lite tunn den här antenntråden så funkar ju den kanonfint på kortvågen. Det är ju absolut inga problem. Och en liten förlängningssladd köpte jag också in här sist jag besökte Limmareds radio. Riktigt bra. Och det roliga var faktiskt att det behövdes faktiskt en förlängningssladd här. Så att det var ju perfekt att jag hade skaffat med en. Och då har jag BNC håna här. Så att jag får några meter till. Så det var ju perfekt att jag har skaffat det. Sikipota, CQ från Fauna. Vi ser Sierra Mike 6 Papa Oscar Tango Alpha, Sikipota. Florida 5 Papa Yankee India. Great to hear you again, Larry. Great to see you. You are 5959 here in Parkover. Yeah, Roger, Matthews. Thank you for the 5 and 9. You're 5 and 5 into
to France, and thank you for the new park. I wish you a good evening and a good activation, Mattias. Roger. Oh, thank you so much, Larry. Have a nice evening. 73. Gert Martin, 3 Niklas, Rudolf Yngve. Delta Lima 1, Delta Bravo, Rudolf Yngve. Ja, härligt Thomas. SM3 NRY. Du dundrar in till Öland. 5-9 kom. Tusen Mattias, tack så mycket för din park där på Öland. Du kommer 5-9 också, kom. Ja, trevligt. Kör 20 watt här och ett N-matat här. Jag kommer köra imorgon också hela dagen. Så håll utkik på klustret där så får du med parken om du vill, kom. Kör 40 meter, är du snäll. Är det svårt på 20, kom. Absolut, 40 meter kör jag alltid. Jag lovar. Tack så mycket Thomas, ha det gott. Så mycket, ha en fin kväll, hej då. Hej då. Vi ser Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha, Sikipota. Jag spottade mig själv på 20 meter men fick inga napp där. Jag gick över till 40 meter men det var väldigt trångt, väldigt noisy så jag tänkte att det kommer nog bli tufft. Men efter några minuter och lite byte av frekvens så kom pile-upen igång. Då fick jag en liten ledig plats där och 25 kontakter på 23 minuter. Det var toppen tycker jag. Och de var runt omkring i Europa som vanligt vid den här tiden på dygnet på 40 meter. Men så roligt att få kontakt med så många, verkligen. Så att det måste jag säga att det var en lyckad aktivering. Och jag tänker mig nu att jag ska ge mig iväg till ytterligare en park. Klockan är nu 20.00 svensk tid. Så jag ska ge mig iväg lite längre in här. Och aktivera från bilen där för jag kan komma till med bilen där. Så ser vi lite grann vad ATASen ger. Och Jesus är här i kvällskvisten. Så nu är det dags att packa ihop här så syns vi om en stund igen. Någonting som är riktigt svårt ibland är att veta gränserna på ett naturreservat. Och jag har kommit ut här till Kallikstad och jag befinner mig här vid parkeringen och det är precis på gränsen. Och när jag tittar in i GPSen, jag tittar på naturreservatkartan och när jag tittar på Pota.app och jämför då min GPS-position så verkar det som att jag just nu befinner mig precis på kanten på naturreservatet. Så jag... Thank you so much Martina, 73. QR set. Delta Juliet 1, Sierra Delta, hi Joakim, great to hear you again, 5x9. Hej då, 73, QR set, vi ser Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha. Trots att jag fick hela bilden full med flugor så blev det en lyckad aktivering. 22 kontakter på en liten stund. Och det var på 40 meter. Och trevligt med nya kontakter och en hel del park to park. Riktigt bra. Tummen upp för första dagen här på Öland. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.